Rasmus satt i sin vanliga klyka uppe i linden och tänkte på saker som inte borde få finnas. Potatis, det var det första. Jo, potatis skulle finnas när den var kokt och man fick sås och potatis till söndagsmiddag. Men när den höll på att växa i Guds välsignelse borta på potatisåkern och skulle kupas, det var då den inte borde få finnas. Fröken hök kunde man också gärna vara utan. För det var hon som sa, imorgon ska vi kupa potatis hela dagen. Vi ska kupa potatis sa hon, men det betydde inte att fröken högt tänkte hjälpa till. Åh, nej, det var Rasmus och Gunnar och Stora-Peter och de andra pojkarna som fick ligga och träla i potatisåken hela långa varma sommardagen. Och så ser byungarna gå förbi på väg till badstället nere vid ån. byungar. De borde inte heller få finnas förresten. Rasmus tänkte efter om det var något mer som kunde avskaffas. Men han blev störd av ett lågt rop nerifrån. Rasmus, göm dig! Höken kommer! Gunnar stack ut ett varnande tryne genom vedboddörren och Rasmus fick bråttom. Han slank kvickt ur klykan och när fröken hög ögonblicket efteråt stod utanför vedboden syntes ingen Rasmus uppe i lindens gröna grenar. Vilket nog var tur, ty ansåg inte att pojkar skulle sitta uppspetade i träd som fågelungar när det fanns nyttigt arbete att sköta. Du tar väl bara av granveden, Gunnar? Frökens högstränga stränga ögon for granskande över vedträna som Gunnar hade plockat i hämtaren. Ja, fröken Höök, sa Gunnar, med just den röst man skulle ha när man svarade fröken den där särskilda rösten som man använde när man talade med föreståndarinnan och när prästen var på inspektion och frågade om man tyckte det var roligt att göra så fint i trädgården. Och när någon av byungarnas föräldrar kom och ville veta varför man hade klott upp deras pojke som skrek barnhusunge efter en på skolgården. Då ville det till att man lät just sådär undergiven och beskedlig för det var alldeles tydligt att det var vad de väntade sig, fröken Höök och prästen och allihop. Vet du vad Rasmus är? frågade fröken Höök. Rasmus strykte sig ängsligt ännu tätare in till grenen som han hängde i och bad till Gud att fröken Höök skulle gå sin väg. Så värst länge till kunde han inte orka hänga så där. Det behövdes bara att han veknade i armarna aldrig så lite så skulle han sakta sjunka ner och komma inom synfältet för fröken Höök. Den blårandiga skjortan han hade, den där barnhemsskjortan, den lyste också lång väg. Fåglar som satt i träna, det var så svåra att upptäcka för Gud hade givit dem skyddsfärg, sa lärarinnan i skolan. Men åt barnhemspojkar hade Gud inte givit någon skyddsfärg och därför bad Rasmus honom innerligt att han skulle skicka iväg fröken innan Rasmus storknade. Det var inte länge sedan fröken hade grälat på honom för att han smutsade ner sig värre än någon annan på hela barnhemmet, det mindes han just nu. Vänta bara, nästa gång hon sa det så skulle han minsann svara, jag håller på att skaffa mig skyddsfärg. Ja, han skulle förstås säga det alldeles tyst inom sig. Man sa inte sådana saker så att höken hörde det, inte rätt upp i ansiktet på henne. För hon hade så stränga ögon och hennes mun var sträng och hopknipt och ibland hade hon en sträng rynka i pannan också. Gunnar påstod att till och med hennes näsa såg sträng ut, men det tyckte inte Rasmus. Rasmus tyckte att höken hade en riktigt vacker näsa. Fast just nu när han hängde i trädet och kände armarna domna då kunde han knappt komma ihåg något gott hos henne. Och Gunnar som skyggt travade mera ved i hämtaren den fröken Hög stod bredvid och såg på, han vågade inte lyfta ögonen så högt som till hennes näsa, den fick vara sträng eller inte. Han såg inte mer av henne än en bit av det styvstärkta förklädet. Vet du vad Rasmus är? undrade fröken Hög en gång till, ganska otåligt, eftersom hon inte hade fått något svar på sin första fråga. E jag såg henne nyss borta vid hönshuset, sa Gunnar. Detta var dagens klara sanning. För en halvtimme sen hade Gunnar och Rasmus letat efter ägg i nässelhögarna bakom hönshuset, där de dumma hönorna ibland smög till att värpa. Så visst hade Gunnar sett Rasmus borta vid hönshuset för en stund sen. Var han fanns nu ansåg Gunnar det klokast att inte tala om för fröken Höök. Om du ser honom så säg åt honom att han ska repa en korg sa fröken Höök och svängde på klacken. Ja fröken Höök, sa Gunnar. Hörde du det vad sa han när Rasmus kom nedklättrande ur linden. Du ska repa en korg Nässlor borde inte heller få finnas, tänkte Rasmus. Hela långa sommaren skulle det repas nässlor åt hönsen. Vi skulle varje dag ha kokt nässelgröt. Kan inte de dumma liven plocka sig lite nässlor när det växer mitt framför näsan på dem? Nej, tänk aldrig det, sa Gunnar. Vassegod serverat ska det vara. Han gjorde en djup bugning för en höna som sakta kacklande passerade förbi. Rasmus var inte säker på om höns borde avskaffas eller inte, men bestämde till sist att de måste få finnas. Annars skulle man inte få något söndagsägg och utan söndagsägget skulle man knappt veta att det var söndag. Nej, höns måste få finnas och det var lika bra att han gick och repade det där nässlorna nu genast. Rasmus var väl inte latare än andra nioåringar, han hade bara en för hans ålder naturlig motvilja mot allt som hindrade honom från att klättra i träd eller bada i ån eller bilda rövarband med de andra pojkarna och ligga i försåt bakom potatiskällaren när någon av flickorna kom för att hämta potatis. Han tyckte att det var vad man borde syssla med när man hade sommarlov. Fruken Höök kunde inte förmås att inse detta och det var också ganska naturligt. Västerhaga barnhem var en kommunal inrättning men levde delvis på att sälja ägg och grönsaker. Barnen var en billig och nödvändig arbetskraft och fruken Höök hade väl inga omänskliga fordringar på dem, även om Rasmus för sin del ansåg det omänskligt att han skulle köpa potatis en hel dag. Men eftersom han liksom alla de andra föräldralösa barnen skulle bli tvungen att försörja sig själv när han blev 13 år var det nödvändigt att han i tid lärde sig arbeta, det begrep fruken hög. Hon begrep inte riktigt lika bra hur nödvändigt det var även för barnhemsbarn att få leka. Men det kunde man kanske inte begära, hon hade själv aldrig varit vidare lekfull. Rasmus repade lydigt näslor bakom hönshuset. Men han sa ett par sanningens ord under tiden. Latmaj gör knappt att ni borde få finnas. Här växer nässlor så man kan bli förtvila, men äh, det passar inte. Utan här får jag gå som en slav och repa och repa åt er. Ju mer han tänkte på det desto mer kände han sig som en slav och det var ganska roligt. innan i skolan hade läst en bok om slavarna i Amerika förra terminen. Det fanns inget bättre i livet än när fröken läste ur böcker och den där slavboken var den bästa Rasmus någonsin hade hört. Han repade nässlor och stönade sakta. Ty nu var slavdrivarens piska över honom och det låg blodhundar bakom isdösen färdiga att hoppa fram om man inte tillräckligt fort kunde fylla korgen. Det var bomull han plockade nu, inte nässlor. Den stora mulvanten som man hade för att inte bli nässelbränd var väl inte riktigt vad man kunde vänta sig hos en slav under sydstaternas glödande sol, men den kunde inte undvaras. Rasmus repade och repade. Och ibland hände det små trevligheter också för slavar. Borta vid istösen växte det några stora nässlor. Rasmus hade korgen full nu, men han gick dit och högg dem ändå, bara för att reta blodhundarna. Då såg han något ligga i sågspånen i stösen Det var delvis täckt av sågspån och det var ganska likt en femöring. Rasmus fick hjärtklappning. Det, det kunde inte vara en femöring. Sånt hände inte. Men han drog försiktigt av sig mulvanten och sträckte ut handen efter det där som låg i sågspånen. Och så var det en femöring i alla fall. Bomullsfälten försvann, blodhundarna gick upp i ryggen. Den stackars slaven stod där alldeles yr av fröjd. vad kunde man inte få för fem öre? En stor påse karameller kunde man få, eller fem knäckar eller en chokladkaka. Det fanns i affären ner i byn. Han kunde springa dit på middagsrasten imorgon kanske. Eller också? kunde han låta bli att springa dit och behålla femmöringen och gå där dag ut och dag in och veta att han var rik och kunde köpa vad han ville. Jo, höns borde få finnas och näslor borde få finnas, för utan hönsen och nässlorna hade det där inte hänt. Han ångrade att han hade talat så hårt till de stackars hönorna nyss. Det såg visserligen inte ut att bry sig så mycket om det där de spetade runt in i hönsgården. Men han ville ändå att de skulle veta att han egentligen inte hade något emot dem. då, ni borde visst få finna sa han och klev fram till nätstängslet som hängde in hönsgården. Och jag ska repa nässlor åt er varenda dag. Svårt att få till den där semesterfilingen? Då är det ju tur att Bookbeat finns. Och nu kan du Just då hände ett nytt underverk.